passning fram sen. Ah, den passningen. Oj, oj, oj. Magnus Erikssons boll. Förlängs i mål! Och så gör han mål igen. Gustav Engvall! 1-0 Djurgården! Kristensson som söker Sävarsson. Romolo. Bra gjort. Leo Bengtsson kan dribba in i offensiv straffområdet. Så släpper han den mot Romolo som skjuter! I mål! Nej! Goda! Han gör det igen, Romolo. Han gör mål i derby mot Djurgården. Efter ett fint förarbete av Leo Bengtsson. Då visar att de kan. Pattan in naturligtvis på vänsterkanten här och så flyttar Torstein över. Ja, bra gjort av Romolo, så släpper han mot just Pattan. Han får med sig den där bollen, Pattan. Ställs mot Beimo, spelar in fint. Romolo kan avsluta härifrån, skjuter! I mål! Romolo gör det igen! Hammarby har vänt. Romolo gör sitt andra mål för kvällen. Och precis som den 17 oktober så är han på väg att sänka Djurgården. Först utjämningen här i andra halvlek. Och så 2-1 målet. Och tänka sig att... Får dela med en egen spelare. Följa boll. Bra gjort av Torstenbö som varit bra här de sista minuterna. Ut mot Battan. Alldeles ensam där borta. Dibba sticker. Ja, det är en bra boll in! För 3-1 Hammarby, som kommer att vinna det här derbyt. Padiba sätter den sista spiken i kistan den här kvällen. Återigen Stefan Battan med en framspelning. Vilket facit! Trevligt att titta på. Kirsioglu, bra mot Poulsen! För sjunde gången den här säsongen, Björn Poulsen som nickar in 1-0 för Hammarby. Kim Källström, det här är en bra hörna. Utjämnat för Djurgården. Får en tilltast. Bra boll in mot Hamad. Tankovic finns där inne. Tankovic kan nicka i mål! Efter 2 minuter spel gör Mohamed Tankovic 1-0 för Hammarby. Efter ett strålande förarbete av Jiloan Hamad där nere. Asengin Hamad som regisserade det där tillsammans. Väldigt lugna. Här brukar inte många lag vara lugna när man kommer upp i de här positionerna. Strömmesam gör klart. Här kommer Walker. I mål! Vild glädje nere på kortsidan hos djurgårdare när Kevin Walker utjämnar på straff. Väldigt fin mot Dibba. Dibba kan avsluta! I mål! Padiba gör 2-1 för Hammarby på tilläggstid i det här derbyt. Efter en iskall lob över Andreas Isaksson. Ja, hela vägen kontringen. Från det som ju var Djurgårdens chans att avgöra här derby till sin fördel. Vi sa det. Varför byter man in Dibba? Jo, kontringsspelet, snabbheten. Han vill man ha löpande. Ja, det är ett läckert avslut. Son släpper den där bollen väldigt fint. Det är alldeles öppet för 1-0 Djurgården! Kerim Rapti i den 20:e matchminuten. Alldeles fri mot Johan Vidal. Och blåränderna i ledningen i det här derbyt.
Men oj, så öppet det blev där. Bra gjort. Erik Johansson drar det till sig fri. Och gör mål! Han har precis kommit in på planen när han utökar Djurgårdens ledning till 2-0. Haris Radetinac! Ah, snacka om succébyte, men framförallt snacka om succépositionsbyte. Erik Johansson, assisten igen! Ja, det är så fint kombinerat, de två. Allt mer, hur länge tiden går. Oj. Titta här, Rodic, själv bollen. Han är förbi. Rodic kan avsluta! I mål! Två gånger om av Erik Johansson. Han har Badji med sig. Badji sticker. Badji på väg igenom. Här är Aliou Badji mot Wieland! I mål! Djurgården efter en suverän kontring. Aliou Badji. Stolpe ut senast. Stolpe in den här gången. Iscensatt av Erik Johansson. Ah, titta på Erik Johansson. Det här är en landslagsman som tyvärr tackar nej till vårt vackra landslag. Brytningen. Mitt bredare utgångsläge. Här är det inte offside. Det är Georgios in i straffområdet. Och Georgios kör 1-0 för Hammarby. Det jublas på Tele2 i grönvita färger. Det är det andra målet för säsongen för Nikola Djurgic. Ja, det har möttrats lite över djupledsspelet från Hammarbys sida. Så kommer då bollen in och den går hela vägen. Och där är det kvitterat i 1-1. Inte offside. Det såg märkligt ut, men det dubbeljublas på Tele2 och den här gången jublar man i blått. Och det är Vittry som spelar fram. Toraj som gör sitt fjärde mål i Allsvenskan. Inlägget är hårt, det är skarpt. Och det når fram till en helt fri! Kjartansson. Och det är 2-1 för Hammarby. Den här killen, han har en målkänsla som går utöver det vanliga. Ah, vad ska Sleven vara i grytan naturligtvis. Alla missar bollarna som inte... Djurgic kom in i den ytan. Här kommer Djurgic och det är 1-0 för Hammarby! Nikola Djurgic gör 1-0. Han gör det efter att Djurgården för första gången i matchen egentligen inte hållit ihop sitt lag. Titta vilken ytan får Simon Sandberg och framförallt titta på precision. Check missbedömer det hela. Sandberg tillbaka till Katja Niklis. Katja Niklis 2-0! Vad gav de Sandberg i paus? Hammarby rullar upp Djurgården. Det är 2-0. Här kommer räddning av Lasivic och det är reducerat på returen. Det är 2-1 i matchen. Den fenomenala räddningen räcker inte. 2-1 genom Buya Touré. Ja, det är check, rätt upp i luften. Björklund vinner tillbaka bollen. Rodic och här Johansson! Och det är 1-0 Hammarby! Efter bara 3,5 minut så gör Bayern ledningsmålet i Stockholmsderbyt. En riktig drömöppning för Hammarby som verkligen sätter klona i Djurgården direkt. Inte nog med att man tar bollen första minuten. Banda vänder åt fel håll så att säga. Det var fint i första läget men inte så bra i längden. För här kommer Ludvigsson igen och tar med sig Une Larsson. Och det är lysande spelat till Imad Khalili som
sätter 2-0 Hammarby efter förarbete Ludvigsson när han bara river med sig bollen. Bra jobbat! Bra jobbat, Darjan! Hurra! Ah, Bråtveit naturligtvis chanslöst på det här. Titta ju aggressiva försvarsspelet igen från Hammarby. Två spelare som är uppe och offrar sig totalt och som också gör att det finns en yta för Ludvigsson att löpa. Många i den bortre delen av straffområdet för Djurgården. Hammarby-spelarna där också. Och Blasevic missar! Blasevic missar bollen och Djurgården reducerar med 17 minuter kvar att spela. Johansson tar emot på bröstet den här gången istället. Khalili och här för Kacaniklic och retur Tankovic och 1-0 för Hammarby. Ett blixtrande anfall från hemmalaget med skott mot Vajo och en retur där Tankovic slår in 1-0 för Hammarby. Vi har spelat 24 minuter av derbyt. Bayern leder. Ja, en Tankovic med sådär som får sätta kronan på verket. Men herregud, vilket fint anfall en Adam Johansson som bara är stor och stark. Bara låter bollen droppa. Spelarna upp mot offensivt straffområde för Djurgården som jagar kvittering. Ja, här är Nyholm i mål! Jesper Nyholm! Det är en överraskande kvitteringsskytt. Han har sett skakig ut, han har slagit bort bollar. Men när han går upp i offensivt straffområde... Må bara en passning från att hitta honom. Chilufya, helt öppet åt andra hållet. Och här då för Holmberg! Nu sitter det för Holmberg! Nu sitter det för Holmberg! Nu är han inte mållös längre. Kalle Holmberg sätter in 1-0 för Djurgården i en match som bönat och bett om ledningsmål. Och till sist så är det Djurgården som utnyttjar chansen och Kalle Holmberg slår till. Bojanic på djupet. Ja, den nedtagningen biter om en passning faktiskt till Selmani. Och vem rusar mot målet? Jo, Gustav Ludvigsson! Det tar 2,5 minut utav andra akten så har Hammarby kvitterat. Och det är Amo, det är Selmani och det är Ludvigsson. Det är den där trion framåt. Inget mål den här gången för Selmani heller. Men det är Ludvigsson som får göra det. 1-1. Ja, Hammarby som senast gjorde alltså två mål från inkast om man säger så. Här kommer det tredje på kort. Mot Östersund senast. Nytt försök nu. Findell skjuter i mål! Vilken drömträff han får! Hampus Findell brassar på med en volley. Och den här matchen tar ytterligare en otrolig vändning när Hampus Findell prickar ett med ett superskott och Djurgården kliver in i en 2-1-ledning. Ja, efter en hörna som man inte riktigt får bort där via benskydden då på Khalili på Findells högerfot. David Akan. Amo. Och här Selmani! Här kommer målet för Selmani! Här kommer målet för Astrid Selmani! Det är så efterlängtade! 6 matcher och 79 minuter fick Hammarby-fansen vänta på Astrid Selmanis första mål. Ja, paniken höll nog på att komma lite grann. Han fick inte riktigt tag på bollen, men så då en... Titta gärna vidare på det. Bojanic, Matko släpper, Jas in, Ludvigsson skarvar och 1-0 för Hammarby! Ett sånt blixtrande! Eriksson mot Ostedts, Eriksson för kvittering. Han tar den Ostedt och returen! I mål! Tele2 exploderar. Magnus Eriksson kan inte bara passa och göra assist. Nu gör han mål från 11 meter. Det är kvitterat i Stockholms derbyt. På straff. Findell och Eriksson. Mot bortre. Här är han nu och nu kommer det! Nu kommer det! 2-1 Djurgården. Hjalmar Ekdal.
Jättechans alldeles nyss efter 40 mållösa matcher. Schiller till Eriksson. Eriksson förbi flera Hammarby-spelare och in i boxen kommer han. Och här är Asoro med chansen för 3-1 för Djurgården! Silofian, svårhanterad för Bayern försvaret och här kommer 4-1. Här ute till höger, in i mitten finns Joel Asoro. Hade Tinac, petar vidare för Banda, Emanuel Banda, petar in och här Gustav Wikheim! Inledning av säsongen för Hammarby. Nahir Besara mot Tommy Vaiho. Matchminut 34. Hammarby leder med 1-0. Nahir Besara ska försöka sätta sina kamrater i läge för ytterligare. Ja, det gör han ju! Det gör han ju! Adjei! 2-0! För Djurgården som har kommit ut. Edvardsen sticker in den på Berg! Och där har vi reduceringen! De behöver lite hjälp på traven, Djurgården, för att göra målet. Men vad spelar det för roll? Det är reducerat på Tele2. Kombinationsspelare, alla Berg. Faktiskt att man är mest aggressiv. Djurgården har varit aggressiv i alla fall efter paus. Tekke. Gör som du säger. Mikkelsen får tillbaka bollen men inte i perfekt balans för ett skott. Kommer här istället och styrs i mål. Hammarby har 2-målsledning igen. Lite trängd och bollen är i mål. Djurgården har reducerat igen. Danielsson på den första bollen. Radetinac på den andra. Gammal älst. Ja, det är typiskt att han skulle kunna... Men det ställs mot Tommy Vaiho igen. Tommy var på väg åt det hållet. Jag slog den i andra, sa han då. Ah! Det är med knapp styrfart som den där bollen går i mål. Men i mål går den och Hammarby leder med 4-2. Men lugn. Vilken kyla. Jag har hållit koll på. Marcus Danielsson, 88:e minuten. Djurgården är med i matchen på allvar igen. Säker straff.
också ett riktigt tufft läge. Han känns... Hammarbys derbysegare då var det mot Tommy Vajo. Nu är det Jakob Widell Zetterström, hans övre lista. Här kommer Nahil Besara för Hammarby och där är 1-0. Straff såklart, lägger ut den i hörnet. Målvakten åt fel håll. Här kommer frisparken från Nahid Besara! Om vi snackar om derbyspelare så finns det sådana som Nahir Besara. Jag skulle vilja se den där från den andra vinkeln. Det såg inte helt otagbart ut. Lichol. Och här kan det bli kontriktsläge för Hammarby. Det är 3-2-läge. Dennis Gul kan sätta fart. Anna Johansson skällas och Nahir Besara med sig. Även Toré kommer. Här är Dennis Gul. Försöker hitta vidare till Besara. Här är Toré! Dåligt bolltapp av Lichholm. Och så ställer de om. I Bayern många spelare som löper 3-2-läge, nästan 4-2. Tenon är avbrytande, men sen Touré har en bra utväxling där.